bra att du filmar kaptenens hårda jobb här. För det här är ju... Det är slit och släp. Det är inte bara att stå vid en stekhäll och äta gott och dricka gott, utan det är... Det krävs lite insatser innan. Ja, det är så. Innan och efter. Men det gottaste är ju när man står där, man har stått och lagat den här goda maten. Och med lite gott sällskap och lite gott i glaset. Och så får man belöningen. Men sen har ju allting en annan sida, och det är ju denna. Titta, här ligger. Här ligger hon och väntar. Det är den här skånska solen här, den är så fruktansvärt underbar alltså. Det är, jag älskar när det är så här varmt. Och vet ni varför jag älskar när det är så här fruktansvärt varmt som det är nu? Det är, jag vet hur jävligt det är när vintern kommer. Man står där hemma på Villa Capri, det är några minusgrader, det blåser från sjön. Och bean blir aldrig en bea, den är, ja, allting bara tjocknar, det är bara, åh, det är en pina. Kommer du ihåg det, kommer att kvinna? Eller hur? Ja. Det är lätt att glömma det där. Ja, det är som en förlossning. Ja, men det är som en förlossning nästan. Nu är vi alltså inne i Carl Fredriks privata trädgård. Och det är bara den här allén, titta här. Den är helt smal. Och tänk om någon månad också, när det verkligen har vuxit till sig rejält här. Det är ju ett paradis alltså. Kan man bo så här? Hallå, hallå. Hallå, hallå. Oj, oj, oj. Här kommer det blommor. Oj, oj, oj. Lite fint så här midsomrigt. Magiskt. Och sen en liten skål med diverse, diverse skönheter. Oj, oj, oj. Det är ju precis vad vi vill ha. Eller hur? Ja. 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 Så vackert. Bra. Och egna citroner också. Mm. Underbart. Då rullar vi på då. Och allting är under kontroll nu, kamerakvinnan. För det där är kamerakvinnan. Ja, ja, det är ja, ja, ja. Min fru. Ja. Och vet ni vad? Nej. Imorgon ja. Så firar vi 30-årig förlovningsdag. Ja, men wow. Grattis! Tack wow. Så mycket. Tack. På självaste... Ja, det, så var det faktiskt. Den 6 juni 1993, då bytte vi ringar. Så att så är det. Ja, nu har inte jag den på mig där. Det är ju lite... Men den ligger hemma. Men kärleken består. Kärleken består. Och det är det viktigaste. Ja. Så är det. Ja. Och med det sagt, efter detta fantastiska intro, så skepp ohoj alla stekhällslovers och välkomna till ännu ett gott avsnitt med mig, Kapten Mat. Och denna gången har jag tagit mig ner, ända ner till Österlen och till Carl Fredrik och Petter. Välkomna. Kul att du ville vara här. Tack så mycket. Och Hamlet. Ja, Hamlet smyger runt här bakom också. Ja. Och katterna också. Ja. Och en var ni tvungna att låsa in precis. Ja, låsa in låter hårt, men han är han mer... Han fick time out helt enkelt. Ja. Ja. Han är mer sugen på maten än vad jag är, och det säger inte lite. Mm. Ja. Ja, säger jag så här. Det går jättebra. Jo då. Ja. Nej, det är ingen fara. Nej, det ska nog bli filmat det här också någon gång. Ja, det klurar jag med du. Vi bjuder på oss. Och vitlök, känner den nyskördad? Vad det doftar? Wow. Mild vitlöksdoft. En försomrig vitlök. Den här satte vi i höstas. Mm. Och det är nu man kan skörda de första späda. Direkt från köksträdgården.
Och det var så fint också, för du gick ju bara hämta det här, för vi sa det, har du någonting lite lök, någon vårlök? Ja, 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 men det är inga problem, det fixar jag, det fixar jag. Och här har vi mera, den här ska vi skala lite och fixa lite med. Och, så det är en härlig, och sen så har vi ju de här ätbara härliga, det är olika typer av lök, men det här är ju alltså en vanlig gräslök som är så här kraftig och fin. Och blommorna, de är väldigt vackra att dekorera med. Okay. Och man kan ju öppna upp dem sådär också, att, och nästan liksom bara, ja så här som sagt, liksom öppna upp dem lite så här. Och så prova någon sån liten blomma, kan ta flera det såklart. Nu är det lättare än de utslagna, men vilken fin smak de har även blommorna, eller hur? Ja. För det är sånt jag har en föreställning av, att när gräslöken blommar så blir själva stammen eller bladet inte så bra. Nej, eller? Helt rätt. Så själva skälken här då på den blommande gräslöken, den blir lite träig och den tappar också i smak. Mm. Du känner att den blir lite träig här. Inte alls rolig. Nej. Men däremot blomman, nej den här, du får till och med en liten, lite dålig bismak till och med. Så att, men blommorna är desto godare och vackrare. Ja. Men vad härligt att bara kunna gå ut och plocka allting. Ja. Självklart så måste ni vara självförsörjande på kryddväxter. Och så här måste vi det i alla fall. Ja. Det är otroligt lyckligt och länge. Ja, och sen kommer ju tomaten och allt det där va. Så att vi kan plocka och skörda massor. Ja, lök och sånt kan man ju skörda nästan hela året. Ja, vi skördar lök åt runt här. Fantastiskt. Ja. Men vi brukar alltid börja med någonting lite gott i glaset. Jaha. Något lite bubbel. Ja, det är inga fel. Carl Fredriks Prosecco. Jajamän, det stämmer. Det är ju så här att vi båda har ju varit med och tagit fram den här. Men någon ska ju vara frontfiguren också. Men och om ni inte känner en bild riktigt så var jag några kilo lättare där. Men det, den formen kan vi komma tillbaka till, så är det. Men hur som, den här görs ju då i Italien såklart i Prosecco-regionen. En halvtimme utanför Venedig. Wow. Och den är ekologisk. Ja. Och just den här gården, den gick bra men så där lite knackigt, och till sonen sa vi ska bli ekologiska, vi ska ha den största ekologiska Prosecco-gården. Och så blev det. Ja. Och nu producerar de vår vita Prosecco och Prosecco Rosé. Och Prosecco Rosé kan jag också berätta att det fick den inte heta. Man fick inte göra Prosecco Rosé för några år sedan. Så då var vi väldigt tidiga på den bollen. Ja, det var precis när det släpptes att man fick använda även Prosecco-stämpeln till en Rosé. I alla avsnitt när jag har en gäst så är det sabrering av champagne. Med en sån där. Ja, precis. Har ni sabrerat denna någon gång? Nej, du är nog den första. Alltså, vi har inte varit med det har gjort i alla fall. Skulle du vilja sabrera? Vågar du sabrera? Och tänk om hela alltet. Det gäller väl att jobba upp ett tryck? Det gäller helt enkelt att hålla den så där lite 45 graders vinkel. Och sen med denna lätt slå mot halsen där uppe. Och så sticker den iväg. Inte slå för mycket, för hårt så att den spricker. Nej. Ja, nej, men det kan jag väl prova. Ja. Det här är bra till. Akta så att den här nu inte... De är väldigt tryck i den här, ska jag berätta. Det är bra. Om du siktar ditåt. Ja. Och då håller jag... Akta dig, Petter. Ja, akta dig. Så, och då vill jag att jag håller den så. Så, ja. Exakt. Så. Ja, vad tror du? Känner du dig mogen för detta nu? Ja, mogen och mogen. Ja, men får man en utmaning så är det väl bara... Kör bara. Ska vi se vart den är där. Där. Okej, vänta. Så nu är vi på gång, nu är vi nära. Ja! Det där var snyggt. Titta vad fint. Trevligt, skål. Ja, skål. Och skål till er och skål till kamerakvinnan. Tack. Och grattis till er, 30 år i förlovning. Tackar. Det är det som är trevligt när man kommer ner mot Österlen. Eller bara man kommer över Hallandsåsen. Känns så exotiskt. Man kommer ner och när man kommer till söder om Malmö, det är bara man ser hur det gror i backen. Det växer, det skjuter fart. Det och så var vi inne i Ystad också och provianterade på Systembolaget. Okej. För vi vill hitta riktiga österlensnapsar. Ja, såklart. Men där ser man verkligen i gränderna när stockrosorna börjar ta fart. Ja, och det är verkligen. Och rosorna har börjat blomma. Ja, de är i blom redan. Och här på Österlen har ni hittat er oas. Ja. Och lever ni i livet. Verkligen. Ni har drivit detta ett antal år. Precis, vi köpte gården 2015. Var du tvungen att tänka efter lite? Ja, ja. Det var jag. Men det går bra. Vi träffades 2014 i Malmö. Och sen så köpte vi det här mindre än ett år efter att vi hade träffats. Och det var det totalt renoveringsobjekt, regnade in och var allt 70-talsstandard. Och...
ja, butiksdelen var det bara det var ju grisstall. Ja. Och det här med att vi skulle göra en liten butik, det var ju mitt sommarjobb. Jag studerade ju till landskapsarkitekt på Alnarp. Det var ju därför jag flyttade ner till Skåne. Okej, ja. Och så träffade jag Petter. Ja. Vi träffade varandra. Mm. Ja. Och sen var det så att när vi köpte det här så grät din mamma. Och inte av lycka. Hon tyckte att det var ett lite för stort beslut. Ja, det var lite för mycket att för stort göra. Steg för nära på ett sånt totalt renoveringsobjekt som man knappt varit ihop på. Ja. Hon tyckte väl att det kunde vara ett lättare objekt helt enkelt. Ja. Vet du vad det här är, Carl-Fredrik? Det är någon härlig scen som du har lagt in så här lagom till... Det är kamerakvinnan som har lagt in. Ja, det är kamerakvinnan. Ah. Det här är din ramslökssill. Min ramslökssill som jag har gått gett recept på. Ja. Ja, vad roligt. Ja. Men jag har tagit fram en egen öl. Ah. En golden ale. Som jag gör tillsammans med Oceanbryggeriet i Göteborg. Ja, vad spännande. Den har faktiskt vunnit pris. För den fick silvermedalj i en stor öltävling. Mm. En av Nordens största öltävlingar i Göteborg för ett par månader sedan. Alltså vi kommer ju hamna under den här. Det var det som var tanken. Nej. Tur att vi är hemma på Eklat. Ja. Mm. Och det här är ju inte meningen att kaptenen ska komma hit och ställa till Loreda. Nej. Så är det naturligtvis inte. Så det finns inga sådana avsikter. Helan går, sjung hoppar alla lalla lej. Helan går, sjung hoppar alla lej. Och den som inte helan tar, han heller inte halvan får. Helan går, sjung hoppar alla lej. Och det ska man väl sjunga efter? Ja, just det! Men då får vi göra det igen, men då tar vi lite nu då. Skål! Oj, vad god. Sjung hoppfarelallalej. Oj, vad trevligt. Mm. Oj, den var jättegod. Den var lite kryddig också. Mm. Alltså, len och god och mjuk och så här. Men, men också en liten kryddighet. Ja, den var god. Ja. Mm. Oj, vad god. Mm. Oj, vad god. Mm. Verkligen. Mm. Det här måste jag göra till midsommar igen. Mm. Det var flera år sedan jag gjorde den här. Då går du in och så letar du Carl-Fredriks sill. Då hittar du den. Då googlar du den. Jo, men ett tag så körde jag stenhårt med den här. Jo, det är inte så länge sedan egentligen. Skynd oss och skynd. Bara ramslök, det bara sluttar. Ja, nu är det faktiskt så att när man skördar ramslök nu så går den jättebra att använda fortfarande. Man kan använda torkad också med helt färsk. Och man kan ha frusen och sådär, va. Men om man skördar nu så är den ju lite ljusare. Och det är inga fel för den har ju smaken kvar. Mm. Så det får man inte vara rädd för. Mm. Oj, vad trevligt. Det här var ju oväntat trevligt. Vi förstod att det skulle bli trevligt när kapten Mat kommer hit och kamerakvinnan. Men det här var ju underbart. Ja, ja det här är ju överraskande härligt. Gud, får komma varje vecka. Ja. Det är bra. Tack så mycket. Skål. Det här tycker jag om. För ibland när det blir för mycket citrus och mycket olika söta frukter och hit och dit och Hawaii och allt vad det är, då tycker inte jag om det. Jag vill ha det klassiska. Den här är underbar. Det här är jättebra. Jag ska bara ta en i mick då. Peta in lite. Eftersom han... Hur många avsnitt? 171 sådär? Ja, det här kommer att bli 173. Hur många år har ni hållit på? 3. Ah, det har ni legat i bra. Vi det är 52 veckor per år. Oj, vad ni har spelat. Då har ni gjort mer än ett avsnitt i veckan. Nej, vi började i januari 2020. Ja. Så. Just det, så då är det ett avsnitt i veckan. Ja. Och många där hemma vid och så har ni gjort många utflykter också. Och så märker ni att de här utflykterna ger också bra views. Liksom. Ja, absolut. Absolut. Mm. Och det ger också mycket input och så ger det tittare också lite. Även om vi bor vackert vid sjön och sådär. Så, nya influenser. Vi blir nya intryck. Det viktigaste för oss när vi åker ut och gör sådana här avsnitt är också att träffa andra människor som tycker om mat. Att man har det gemensamt. Ja. Det är ju inte att träffa kändisar för att kändisar skull. Utan det ska vara ett utbyte. Man samlas kring heller. Mm. Man dricker lite gott. Mm. Man äter lite gott. Trevligt. Och lagar lite god mat. Och det är så era tittare också tycker det är härligt. Ja, det är absolut. Sådär.
Ja, både vackra miljöer och man unnar sig lite och tycker det är gott och trevligt och umgås med härliga människor. Mm. Och det är både män och kvinnor, det är blandat. Det är väldigt mycket män. Ja. Det är 90% män som tittar på YouTube. Ja. På Facebook så lägger vi ut samma film varje vecka. Där är det väl kanske 70% män och 30% kvinnor. Och som Kapten Mat, och de tycker det är stek heller lite coolt? Eller? Ja, det är utomhuslagning. Rent generellt så är det mannens domäner. Mm. Av olika anledningar. Mm. Det kan vara att de inte får ta plats inne i köket. Får? Ja, det finns sådana som kanske inte får det. Det är kvinnan säger, det? Nej, jag ska vara, det är, du kommer inte in i köket. Ja, så säger nog jag mamma. Jag säger ibland, bara på min pappa. Men, han har aldrig fått komma in i köket. Gå ut, jag vill hålla på i fred. Ja, ja, ja. Kan hjälpa till med att snart kan du skölja sallan och duka, men jag ska köra på här först. Jag vill lyssna på radio och göra mitt. Nej, men så kan det vara. Och, men sen framförallt då så är det, grillen är ju ofta, det är ju mannen i huset. Han får ju all cred när han står ute i grillen. Och en stekhäll och grill, det tycker du är samma då, eller? Ja, det är inte vad jag tycker. Men det är ju i varje fall vad tittarna tycker. Mm. Det är att någonstans är det den här utemortlagningen. Mm. Man är ledig, man köper lite bra råvaror. Man, lagar lite sommar, det är semester, ja, det är fredagkväll. Ja. Och det är inte, men sen har vi den här dåliga ovanan då. Att vi gör ett avsnitt året runt oavsett väderlek. Så att vi kör vintern också. Vi har stått i snöstorm, vi har stått i ösregn och vi har stått i roligt. Det är jätteroligt. Och svårt att utmana. Ja, men jag sa precis till kamerakvinnan här när vi åkte till er. Hur kan ni kalla henne för kamerakvinnan? Ja, det är hennes självvalda artist. Det är så. Ja, ja. Men hon heter Anna, kan jag säga. Anna. Ja, hon heter Anna. Hon heter något annat. Ja, du är nästan lite göteborgare. Ja, det kan man inte tro att du är örebroare. Men... Oj, förlåt. Men i alla fall så sa jag det att Anna, jag känner det, jag har ångest inför vintern. Mm. Jag vill inte det ska bli vinter, för det var så otroligt vackert när vi åkte här ner över Sverige. Jag tänkte, måtte det aldrig bli vinter igen. Nej. Men när man väl är där, hösten kommer, då känns det ganska väl förtjänt ändå. Så temperaturhöjningen tycker du är... Ja, men det här är ju fantastiskt. Det här är på riktigt. Nej, men det är ju så här man vill leva. Och det är inte så att man har lite den här drömmen om Italien, Frankrike, Sydeuropa. Ja. Laga mat utomhus, ledigt, härligt, vackert, mysigt, njutfulla, va? Plocka lite kryddor och örter och öppna lite gott. Ja, men det är ju... många drömmar om det. Ja. Och sen så kanske man inte har den förutsättningen riktigt här i Sverige förrän på sommaren när allt lever upp och allt är så härligt. Nej. Och man till och med är glad med grannarna som man annars inte umgås med. Precis. Ja. Ja, men det är väl där det ljuva livet på något sätt. Ja, Dolce Vita. Mm. Mm. Och när du började prata om din öl, då öppnade jag honungen här. Och den här är ju precis så där. Nu vet jag inte ens om vi ska använda den för någonting, men honung är ju en sån där smaksättare. Mm. En naturlig sötma, det vet vi ju. Och den här doftar liksom, det här är vår. Och den här är oprocessad. Många gånger är ju även den honungen som finns från lokala bigårdar kan vara processad beroende på hur man då tar fram den. Men vår är så naturlig kan bli. Kamerakvinnan, det kommer jag att tänka på det. Desserten sen. Så tar vi bort sockret och så tar vi den honungen. Från våra egna bin här. Det kommer bli helt fantastiskt. Det kommer bli en riktigt trevlig dessert. Ja, trevligt. Men innan dess så tänker jag att vi ska laga en så är det väldigt enkel midsommarrätt. Vi har funderat mycket, vad är en klassisk huvudrätt på en midsommar? Att det är sill och jordgubbar, det är ju självklart. Ja, och det är gärna färskpotatis. Ja, och färskpotatis. Ja. Men varmrätten, vad hittar vi på där? Då tänker vi att vi steker på en liten lammfilé. En liten lammfilé? Ja. Gud vad det vattnas i munnen. Ja. Jag älskar lammfilé. Vi älskar lamm. Vi äter jättemycket lamm, säger du. Ja, det är underbart. Ja, det gör vi. Ja, men underbart. Ja. Till den så ska vi laga en liten ljummen potatissallad. Ja. Givetvis på färsk potatis som vi har kokt färdigt. Och sen så ska vi blanda i lite grann av den här löken. Då ska vi hacka lite. Vi har lite rädisor och vi har lite olika godsaker och sådär. För att självklart så måste ju stekhällen få börja jobba också. Säg en gång till vad du ska ha. Jo, men potatissallad med färdkokt potatis. Potatissallad. Färsk potatis. Jag tänker vi ska ha lite rädisor i som vi lägger i mot slutet givetvis. Annars blir de lite bleka och tråkiga. Ja, just det. De ska precis bara, så de har krispet kvar. Ja, absolut. Och vill man ha dem ännu krispet kan man ha dem i vatten innan till exempel. Ja, Så de ska vi snoppa av lite grann. Vi har några sparrisar. Ja. Vi ska steka på lite citron som är helt fantastiskt också. Stekt citron ska vi pressa över. Det var det jag ville komma till. Om vi nu kollar på det här. Du kanske ser att det är någon form av citrus. Ja, alltså det där ser nästan ut som ett lagerblad i mina ögon. Ja, men gnugga lite. Knövla ihop det. Ska vi ge till kamerakvinnan också?
och dofta. De där har jag precis skördat här i våra trädgårdar. Oj, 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 oj. Känner ni? Nej, men det är Thailand för mig. Mm. Ja, eller hur? Det här är på riktigt. Alltså det här är en kefir lime som är en citrus som citrus hysterix. Uttalar jag rätt kanske. Den här är så aromatisk och det bästa med den här är att egentligen frysa in den, styckfrysa. För när man fryser så sparar man då smakerna på bästa sätt. Torkar man till exempel då blir många flyktiga för det är vad ska jag säga? Vad vill du säga? Vänta. Eteriska. Ja, bra, tack. Eteriska. Det här är ju eteriska oljor. Ja. Alltså det bästa är att styckfrysa de här, för då behåller man så mycket smak som möjligt. Ja. För att det här är ju eteriska oljor som är flyktiga när man gör så här, va? Men den här Citrus Hysterix Kefir Lime kallas den. Nu känner man mycket smak den här. Jag tänker att kan man inte lägga, eller blir det för mycket? Vi gör detta tillsammans. Ja. Grunden i varje fall är det är lammfilé. Ja. Sen gör vi en kall sås till den. Ja. Vi har en crème fraîche i grunden. Ja, och den smaksätter vi med det vi vill. Ja, just det. Ja. Och då, den stekta citronen, den har du också till, eller grillad eller stekt? Ja, alltså den stekta citronen tycker jag är så fantastiskt gott. Att, för det blir också en lite sötare smak när man steker på den så. Så antar den en annan smak. Gud, alltså den här skjortan, jag har stått och jobbat i Loa och Rosis trädgård. Så att, nej men... Gud, ja det här vet ni. Ja, det här får tv-tittarna titta bort så. Petter och de andra var fina, men Carl Fredrik kan vara direkt från trädgården, ja. Och då är det som du brukar säga, 1, 2, 3, Fanta och Rosé. 1, 2, 3, Fanta och Rosé. Vad gör vi? Nu kör vi. Glad midsommar! Ja, eller? Ja, du vet, nu börjar vi här. Ni kan få igång mig sådär i helt nyktigt. Så en kopp kaffe på morgonen så kör jag. Alltså inte Fanta och Rosé då, men... Sjunger. Vad hittar man där? Och nu börjar det dofta. Ja. Och nu börjar det känna värme. Men Petter, en sån här borde vi ha. Kan vi inte ha en sån här vid nya huset? Ja, absolut. Nya huset? Ska ni flytta nu? Nej. Vi har ett hus till. Ja, alltså, vi bor här. Ja. Men tanken är att vi i lågsäsong i vinter från, och även höst från... oktober till mars ska stängt måndagar och tisdagar för att vi ska få lite mer ledigt och hinna med sånt här bland annat. Sådana här vinmiddagar och grejer med våra viner och sen floristikgrejer i och med att jag, eller planer på det. Jag bara varit en gång och gjort ett samarbete va? Men det jag tycker är kul med samarbeten är ju när det känns att det kommer ifrån hjärtat och att man gör någonting, man brinner för något du har jobbat med och något ni vill... Liksom så här, det är ju, jag menar jag har ju, det var ju inte hux flux jag startade en butik utan jag är ju florist och trädgårdsmästare och har drivit butik i många år tidigare och jobbat. Så jag tycker om mötet med kunder och att inspirera andra framförallt. Men vilken butik är ute? Jag tror det var någon liten butik. Det är ju gigantiskt. Och den här lokalen är fantastisk. Ja, om vi gör någon julgrej, då kan vi stå där inne till exempel och ljuset från det här. Och så en enormt stor julgran har vi som är flera meter, en ädelgran som pyntar som appen. Och du vet, då kan vi ut och skörda och se vad som finns i köksträdgården på vintern. Ja. Men ni har öppet året om så? Ja. Det är det? Ja. 2021, det år vi förlovade oss, så hade vi öppet varje dag. Ja. Till och med julafton och juldagen. Osh. För då var det ju pandemi. Ja. Och då är det så här att självklart så fanns det regler hur man fick ha öppet såklart. Ja. Men vi... Då släppte det ju lite så man fick ju, om man var vaccinerad och sånt, träffas i sammankomster och sånt om man var frisk. Mm. Så då var vi många här. Petter, den där ska vi inte ha med i där. Nej. För att den blir för grov. Ja. Men däremot... Ja, förlåt. Men jag ber om ursäkt. Den där ska vi ha, den. Och sen några blommorna kan vi krossa lite och kanske öppna upp. Fast de andra vi ställer tycker jag som dekoration. Ja, men det blir bra. Jo, i alla fall. Så då var vi här jättemånga.
din, eller jättemånga, men alltså din... Ganska många. Mina föräldrar och mina syskon med familjen, så vi blev 28 personer. Ja, och då är det alltså dina föräldrar, dina syskon med respektive och barn, då är vi 28 stycken. Mm. Det är många. Mm. Så här fann ju Alexander jul, fantastiskt. Ja, vad härligt. Men då kände jag också så här, vi har ju många kunder som sitter ensamma här, runt om i sina stugor. Och då kände jag också att, den syns inte när vi sätter fram den. Ja, det är där den syns, bra. Hon är duktig, den här kamerakvinnan Anna. Hon har öga. Hon har öga, verkligen. Jo, då kände jag så här också att vi skulle egentligen inte ha öppet. Vi skulle vara lediga. Mm. Men från klockan 8 på morgonen till 11 eller något sånt där, så tog jag emot i butiken. Jag stod i min morgonrock. Och då tänkte jag, då kom många av de här som kanske var själva annars. Jag bjöd på pepparkakor och glögg. De kanske köpte en julblomma till sig själv och njuta av. Eller någonting sånt här, va? Kanske något gott. Det är en delikatessavdelning också. Mm. Och då kände jag så här, jag gjorde det inte liksom för att, åh vad jag är duktig. Utan med det här mötet. Mm. Och sen, tänk om jag hade suttit helt själv. Ja. Och så visste jag istället vad det hade gett mycket. Mm. Och att det är väl där det handlar om mycket, att få dela med sig och bjuda. Ja, absolut. Och, eller hur? Ja. Vad vore livet utan det? Ja, så, här, så vi är öppet året runt, verkligen. Och speciellt under julen också. Så mitt i smältkalendern. Och ge tillbaka. Ja. Men det är klart, vi ska under lågsäsongen nästkommande år här, eller senare år, ha stängt just måndagar och tisdagar. Så att vi kan återhämta oss lite mer. Vi har också lite egen tid. Nej, men vi i den här tv-karusellen som vi älskar, det gör vi. Men ibland tuffar man bara på. Ja. Även om vi är i en underbar miljö. Underbara kunder, det är framgångsrikt, vi gör vad vi älskar, så måste vi få tid för varandra. Och bara vara tyst, kanske. Bara få pilla med någonting, eller läsa en bok, eller laga mat. Jag föredrar ju det. Ja, men ska vi ta en skål? Ja, men det gör vi. Är det stilla rosé här nu? Nu är det stilla rosé. Nu är det er egna stilla rosé. Ja, det är Frankrike istället. Det är vi i Frankrike. Ja. Sydfrankrike. Och den är så här ljus som en härlig Provence rosé. Ja. Och den är lite dimmig så här på glaset. Gud vad fint det är. Mm. Och lite blommig. Lite blommig. Krusbär. Nu går jag och hämtar rosmarin. Gör det. Lite grövre. Jag gör det. Ja. Tack. Har du varit ute i din, i din odlings- på innergården i en stor fin kruka. Fin färsk rosmarin. Dofta. Vet du vad jag tänkte? Oj. Vilken dofta. Rosmarino. Ja, och vi har ju inte bara Anna, kamerakvinnan, utan vi har också två andra tjejer här. Och det är två härliga kollegor, det är Helena och Johanna, finskis. Och ja, men de bor ju här hos oss i natt, och Helena är ju sambo med oss hela sommaren. Ja, och, det är verkligen inte illa. Nej, det är inte illa. Och Johanna är här stötvis för att hjälpa till, va? Och det är två fantastiska tjejer, och jag tänker att, ja men välkomna och se vad vi gör. Mm. Kom fram och titta. Kom med, kom fram. Kom, kanske till och med förbi alla... finns någon. Det finns ju lite prosecco där också. Ni ska ju sova här i natt, så att... Ja, jag menar det. Johanna sover i prinsessrummet. Sådär, varsågod. Fordon, nej. Nej. Alla lyxiga sportbilar. Ja, det var så du menade. Ja. Och där har vi ju, vi kallar det för kontoret, det är inte så sexigt kanske. Men, nu håller Petter på här och gör en kall sås. Sen ska vi en ljummen potatissallad med färdigkokta potatisar som ska hela, vi delar dem inte. Och så är det räddisor i på slutet, och det är österlensparris, och det är vitlök och lite citrus också, lite citron. Och inte, och rosmarin, kolla. Lamm. Och vet ni vad Carl Fredrik har gjort innan? Första gången han har sabrerat en av sina egna proseccoflaskor. Och han jobbade. Så nu tänker jag, ska jag, eller vill du prova förresten? Jag vill prova. Ja. Och här tänkte jag säga, nu ska jag göra det. Men det är ju gott. Nej, det vet jag inte. Jag har aldrig provat. Jag har aldrig provat heller. Nu börjar jag bli rädd. Så. Ja. Så man bara liksom, och så inte, låg ganska mätt. Ja! Det gick på direkten. Så ska det se ut. Så ska det se ut. Hur många gånger behövde du, älskling? Jag räknar inte. Nu skyller jag... Nej, vet du vad jag skyller på? Att den trycket, när den värms upp lite, så har trycket ökat.
Det definitivt finns det många förklaringsmodeller. Men grattis, men älskling. Oavsett, ja. Precis. Bra jobbat. En annan förklaringsmodell. Det här blir jag grym på detta. Nej, men du var bäst. Ja. Ja. Men var det var ju jäkla tur att jag ändå klarade. Ja. Men vad bra du är. Ja. Visste vi ju, vad bra du är. Skål. Skål. Skål, kamerakvinna. Skål. Ja. Skål. Skål. Och skål alla där hemma. Mm. Skål. Runt skål. Grillarna och allt vad det nu är. Mm. Ja. Det är ju mysigt det här. Mm. Varför har ni suttit inne i köket för? Men ni satt bara en liten vi kort stund. Vi satt bara en liten stund och blandade. Stöd och chips. Ja. Ni har hjälpt alla härliga kunder här under dagen. Mm. Det var mycket mysiga kunder här. Mm. Det är ju det som är så roligt här på Ekelholm, att man träffar härliga människor och vi har mysiga kunder och gör sånt här trevligt. Och är inte kapten mat här, då skulle vi ju laga mat tillsammans själva med er, eller hur? Mm. Det brukar vi göra. Va? Vi tycker det är kul. Värmer vi på dem här så börjar väl dofta lite om de ligger precis ytterkant. Eller? Men du är sån som ska smycka ut så. Jag såg du och fru Mandelman där. Ni skulle klä in någon stor hästvagn. Ja, eller vad? Ja. Ja. Men om du ser någonting som inte har så mycket, då måste du gå fram och... Nej, det måste jag inte. För det är nämligen så här att... Det är nämligen så här att jag tycker så här att göra världen lite skönare och vackrare. Ja. Mm. Mat, dryck, det här är vackert. Mm. Människor som ler. Vi har kul ihop. Det är vackert. Att lägga den här, det var nog mest för att hetta upp den lite så att smakerna börjar komma, va? Så vi känner dofterna och vi känner så här. Men det där dekorativa och svulstiga all ära. Och, absolut. Men sen finns det ju en rustik Carl Fredrik som älskar rosmarinen, citronen. Det här. Och vet du bara, vi får ihop det är vackert, det är mycket smaker. Men... Det måste ju inte vara så där överdekorerat för det och pluttinuttigt. Jag är inte så jäkla pluttinuttig, nog för att jag är fluffig. Fluff. Men inte så där, jag vill inte ha det romantiska så att det blir för mycket kärring över hela. Nej. Kör vi lite olja där. Lite rapsolja där. Ja, det är rapsolja. Kanske från Österlen. Jag tänker nog nästan att vi... Ja, det är från Österlen. Mm. Däremot så tänker jag nog nästan att vi börjar med lammfilén. Gör vi. Okay. Så tar vi upp den. Vi kommer att steka på den lite grann. Ta upp den så den får ligga och vila lite grann. Och sen så steker vi på den ljumna potatissalladen. Den får färgen. Och då är det perfekt att rosmarinen sätter smak här. Då ska vi lite lök här också. Eller gärna lite vitlök, va? Det kan vi ta. Vitlök skulle jag ta. Och lägga i hela den fast neråt. Så. Ja, just det, såklart. Gör vi så någonting? Ja. Jo, sen tar vi upp filéerna. Och så trycker vi upp det åt sidan. Nu, kolla här nu. Åh, vad det smörjer! Och vad det doftar. Känner ni? Du vet det här, älskling. Sånt här ska vi ha varje kväll. Alltså inte lammfilé möjligtvis, men den här. Vad är det här för någonting? En stekhäll? Det är en stekhäll, ja. Då tar vi det adressen sen eller någon länk eller någonting. Ja. Absolut. Ska vi ha det nya huset, Petter? Och jag känner man direkt dofterna. Det händer någonting. Nu vet du, nu ska vi göra det här. Nu ska vi kasta i den här också. Dom. Ja. Så. Mm. Ja, underbart. Men du var ju med i Sveriges mästerkock där. Du kom ju till och med långt till final. Ja. På en andra plats. Så du är ju ingen duvunge eller vad vi kallar det. En gröngölig. Duvunge. Hur var det? Och var med där? Jag tänkte så här. Så länge jag inte åker ut i första avsnittet. Mm. Tänk att få lära sig utav Mannerström, Odelej och Mischa Billing. Mm. Tänk att få vara där med härliga kollegor, kan man väl säga på ett sätt. Med att många jobbar med tv och annat, men också att också bara få att utmana sig själv. Det är det som är roligt. Och jag vet ju att jag kan laga mat, men räcker det? Hur långt räcker det, va? Och att ta det avsnitt för avsnitt, rätt för rätt. Och bara tänka, jag ska göra mitt bästa. Inte, jag ska komma så långt som möjligt. Men jag ska göra mitt bästa. För det är kärleken till det här. Mm. Ja, och då tror jag också så här. Man är intresserad av mat och har en grundkunskap med smaksättning ungefär så här. Och vågar lita på det. Ja, men då kommer man långt. Att man... jädrar! Så! Ja. Där blev det varmt på benen. Det blev varmt. Känner ni? Så sammanfattningsvis, det var så kul. Det var så härligt och jag är så tacksam över vad jag har lärt mig. Och en sak som jag tog med mig väldigt var faktiskt som sa att du kan inte smaksätta allt på slutet. Och det vet man ju egentligen, va?
Men, och det är inte så jag brukar jobba heller. Men om du inte har grundsmakerna, om du inte har chillin med hela vägen, då kan du inte bara jobba med den. Då ligger den på ytan och då får du inte den hela vägen, va? Så du måste jobba med en grundkryddighet för att sen kunna bara jobba upp den lite med lite flingsalt eller lite grovmalen svartpeppar, va? Och då där, det där, när man tänker och hör det där, så tänker jag, men så är det ju. Fast jag hade inte tänkt så innan. Fantastiskt. Mm. Ja. Så men, att, men sen gick det bra. Du var, hängde med i många avsnitt. Ja, ja. Ända fram till final. Ja, jag kom till final. Och den mötte du han som vinner allt. Nästa ja, Jesper Blomqvist. Till. Ja. Ja. Och som ju har en restaurang också. Tack, ja. Petter. Ja. Okay. Men det är väl ändå rimligt. Ja, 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 ja. Ja. Men, nej, nej, men han är ju jätteduktig. Och han är så förtjänt utav första platsen, va? Ja. Utan hellre kanske en stolt och bra tvåa än en etta som det ligger massa förväntningar på. Ja. Jag menar, jag har ju mina blommor och trädgården och det ligger ju nära maten. Och det kommer säkert någon kokbok någon gång, va? Men än så länge jobbar jag med mina blomster och trädgårdsböcker. Nu har vi alla som man vill ha. Och nu någonstans, nu har vi fått upp lite värme här. Och smak. Och värme smak. Och smak. Ja. Ja. Så nu är det dags för lammet, eller? Nu är det dags för lammet att göra entré här. Och de tänker jag helt enkelt att vi saltar och pepprar lite lätt bara. Mm. Är det nu när lammet tystnar kommer? Eller det har de redan gjort förresten, förlåt. De är tysta. Tyska. Ja, nej. Nej, förlåt. Nej. Ja. Mm, ja, vi get, ja, så lala. Ja, ja, ja. Sehr gut, heute Abend, sehr gut, ja, genau. Vilken fin kvarn du har. Ja, nu byter ja det är en gammal kaffekvarn är det. Ja. Det är alltid trevligt. Ja. Det är så här malverk, det håller i hundratals år. Men du maler peppar i den? Ja. Ja, vad bra. Absolut. Det köper ni på en loppis för 80 spänn eller sånt. Ja, så att, i Borås, ja. Här på Österlen kostar de 300. Jo, men okej, okay, fast det är ett avlångt land vi bor i. Ja, nej, men 80 spänn. Perfekt. Då vet man vad man ska göra med dem, eller hur? Det var ett bra tips, tycker jag. Ja, mycket bra. För jag älskar återbruk och gamla saker och loppisaker. Och framförallt så är det så högkvalitativt kvarnverk. Ja. Det mal ut på riktigt. Ja, ja. Det är som en gammal klocka. Det håller. Ja. För evigt. Ja. Det man kan göra utav skälkarna från gräslöken, som är lite grova, de kan du ju lätt använda som en smaksättare på det här sättet. Mm. För de är lite grövre, så att då får du en liten angenäm löksmak utan att den blir så där sladdrig bara. Mm. För den klarar ju värmen. Och här tänker jag också att vi sätter i ganska så generöst med smör. Det här är snyggt. Det här är på riktigt. Det här, den, är den här på skrapan, riktigt. Den vill man ju använda också. Det är ju en klassisk spackelspade som ni ser. Ja. Här är bara vackert. Den lägger vi där, även om vi inte använder den. Någonstans, vi får inte ha tomt i glaset. Nej, det har vi inte. Nej, nej, det är ingen fara. Jag har så det räcker. Så. Tjejisarna, ja. Är det stilla ni har? Ja, det är det. Ja. Mm. Ni har stilla också? Ja. Nej, jag bubbel. Ja, det har ni ja. Förlåt. Ja, här då börjar sätta vi med. Så här är det inför midsommar på Äckla håll. Ja. Jag älskar att
det gick för oss båda fast du gjorde det mycket snabbare. Ja. Skål. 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 Men jag vet inte om det är positivt eller jo. Såklart. Skål. Då gör vi helt enkelt så att vi lägger upp dem här. Mm. Spännande. Mm. Gör vi så. Mm. Och detta är då naturligtvis en färsk potatis som vi har kokat lite lätt. Och steker på den, på den här karaktären. Underbart, ljuvligt. Skål alla där hemma. Åh. Mm. Mm. Det smälter i mun. Jag tar en liten bit av den här potatisen. Mm. Tillsammans med sparrisen. Så. Alltså vilka smaker. Mm. Och mycket smak. Mm. Men inte bara utanpå utan hela vägen. Mm. Och så enkel mat också. Ja. Laga. Känner ni lilla pepprigheten ifrån från och citrusen, den här kefirlimen också? Ja. Att det är lite thai nästan. Lite sådär. Mm. Ja. Mm. Riktigt, riktigt gott. Det här har vi gjort bra. Ja. Nu tycker jag vi äter upp resten. Ja. Vi dricker resten av rioja. Ja. Och sen så blir det dessert el grande. Det här, det är sommaren är som bäst. Kapten Mat har gjort det igen, eller hur? Skål. Absolut. Skål. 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 Tack så mycket. Skål. Skål. Glad midsommar. Glad midsommar. Mm. Wow, och vilken varmrätt, så, eller hur? Åh, vad gott. Och rioja-vinet värme på. Och en liten skvätt kvar i glasen. Ja, det, du ska vara lycklig. Jag drack upp mitt. Ja. Där står det. Nästan glömt bort. Skål, skål. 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 Skål, Johanna. Skål, älskling. Härligt. Men nu är det dags för... Nu är det dags för dessert. Jajamän. Och vem är bäst på att vispa grädde av er? Petter. Ja. Då, han är ju bäst på sabrera. Mm. Ja. Han är bäst på vispa grädde. Han är bäst på det bästa. Och vi är bra på att dricka Carl Fredrik Rocha. Och göra fint. Ja. Ja, och göra fint och så. Jo, det är du underbar på. Det är därför du är här. Mm. Men då tänker jag att Carl Fredrik, du är väldigt bra på att snoppa jordgubbar. Ja, jag älskar att snoppa. Och då tänker jag helt enkelt att vi gör bara så och sen så låter de falla ner. Ja, men vi tar bort det gröna. Ja. Det är det som måste snoppa dem. Ja. Ja, exaktamente. Mm. Så. Och sen? Och sen bara falla. Jajamän. Snoppa och falla. Snoppfall. Snoppfall. Ja. Nej. Ja, den bjuder jag på. Ja. Det kommer att bli ett fantastiskt avsnitt. Ja, det är underbart. Det är glädje bra. Och det goda och härliga. Ja, ja, ja. Det är helt fantastiskt. Jag snoppar på. Snoppa på. Skicka i dem bara. Men Helena... Du vet
Det här kallas till en snoppfall. Man snoppar dem och delar så faller det. Förlåt. Men nu börjar turisterna komma ner hit till butiken naturligtvis. Det är högsäsong som närmar sig. Det är högsäsong. Vi älskar... Oh! Förlåt. Den där hade kunnat blivit slö. Det är så här att kunderna, de älskar vi året runt såklart. Men nu strömmar de till i större antal. Ja. Nu märker man att det är sommar på Österlen och... Ja. Att folk är sugna på allt det här. Man ska inreda sina hem. Man åker förbi en liten utflykt. Och framförallt också sina, jag tänker, sina växthus, terrasser och uterum. Precis som du, ni tycker om att laga mat utomhus. Ja. Så tycker man ju om att vara utomhus. Ja. Och man vill ju ha de här fina växterna, örterna, kryddorna, krukorna. Och det är härliga, eller hur? Mm. Alltså inreda inne i all ära. Ja, absolut. Det gör man ju året runt. Men nu vill man skapa den här härliga miljön att vara just utomhus. Mm. Oavsett om man har koloni, torp, sommarstuga, balkong, altan, you name it. Ja. Oavsett om ni bor i Borås eller på Österlen så är det dags att skapa det härliga nu, eller hur? Ja. Mm. Ja, då var de snoppade och klara. Ja, vad härligt. Det var ju snabbt gjort. Absolut. Ja. Jodas satt det. Man har väl snoppat några i sina dagar. Hur går det för dig, älskling? Det går bra för dig också. Ja, du fick den gröna. Den oerfarna. Oj, förlåt. Det är gröna. Gröna sjö. Oops. Ja, precis. Tänt var det här! Vi är back! Pop! Och någonstans här, precis perfekt, till Carl Fredrik kommer. Härligt. Här har ni kardemummakorn. Fantastiskt med citrustonerna och sötman. Härligt. Och här bränner vi av det och så får Cointreau jobba in. Oj, vad fint. Mm, så. Åh gud vad det låter och sprakar. Otroligt färgt. Mm. Det här bara. Så. Få upp en jordgubb. Så. Det är lite ugnspannkaka smak. Och gud vad gott. Mm. Mm. Gud vad gott. Och vad den gjorde skillnad, den lilla kardemumman. Eller hur? Bara den spegeln där, bara de små kornen. Nymalen i en riktig gjutjärnsmortel. Ja. Så här. Ja. Ja, men. Mm. Stekhäll, laga mat ute. Mm. Och nu mortlar vi på här. Ja, det kan inte bli bättre. Vilken doft. Jag känner så här. Välkomna tillbaka och hoppas vi får komma till Borås någon gång och till er härliga strand. Kapten Mat och kamerakvinnan Anna. Grattis till kärleken och 30-årig förlovning imorgon. Och återigen, glad midsommar och en härlig sommar till er alla där hemma. Skål för kaptenen och skål för Anna. Skål för er alla. Skål. Tack så mycket för att vi fick komma hit. Tack. Skål. Glad midsommar. Glad midsommar. Glad midsommar.